här föreläsningen handlar om beräkningar då vi vet procentsatsen. Föreläsningens mål är att kunna hantera procent i beräkningar, kunna beräkna delen när vi känner till det hela och andelen, samt kunna beräkna det hela när vi känner till delen och andelen. Procent används ofta för att det ganska fort ger oss en bild av hur stor en andel är. Men när man ska använda procent för att utföra beräkningar så måste vi först omvandla det till decimalform. För att omvandla till exempel 73% till decimalform så delar vi 73 med 100 eftersom procent ju betyder för varje 100. Svaret blir 0,73. När man räknar så brukar man hoppa över mellanledet och gå från procentform till decimalform direkt. Det finns ett undantag från regeln att vi alltid omvandlar till procent till decimalform. Om vi till exempel vet att 3% av något är 12 kronor så kan vi direkt dra slutsatsen att 6% är 24 kronor eftersom 6% är det dubbla av 3%. Vi inleder med att repetera det här med andelen, delen och det hela. I den förra föreläsningen hade vi ett exempel med 10 hästar i en hästhage. 4 stycken av hästarna var svarta och det frågas efter andelen svarta hästar i hagen. Vi använder oss av formeln andelen är lika med delen delat med det hela. Där vi kände till delen, 4 svarta hästar, och det hela, 10 hästar i hagen. I den här föreläsningen ska vi titta på de två andra möjliga fallen. Det första av dessa två fall är när vi känner till andelen och det hela och vi vill ta reda på delen. I fallet med hästarna skulle det motsvara att vi känner till att det finns 10 hästar i hagen samt att 40% av dem är svarta. Med hjälp av den informationen ska vi sedan kunna beräkna antalet svarta hästar. Det andra fallet är det när vi känner till andelen och delen och vill ta reda på det hela. Det skulle motsvara att vi känner till att det finns 4 svarta hästar och att dessa utgör 40%. Utifrån detta ska vi kunna beräkna hur många hästar det finns totalt i hagen. Innan vi börjar lösa de två fallen så behöver vi gå igenom lite grundläggande algebra. Detta behövs för att kunna hänga med på de genomgångar som följer. Vi utgår från ett enkelt och konkret exempel för att visa på en princip. Vi vet att 12 delat med 3 är lika med 4. Det ni nu ser är en ekvation som innehåller ett likhetstecken med tal på både vänster och höger sida. Jag påstår nu att när det bara finns gånger eller delat med, det vill säga inga plus eller minus, kan man flytta tal från den ena sidan av likhetstecknet till den andra om man bara följer en enkel regel. Det som är delat med, i det här fallet 3, blir gånger med om man flyttar över det till andra sidan. Och det som är gånger på ena sidan blir delat med när man flyttar över det till andra sidan. Vi testar. Om vi vill flytta över 3 i vår ekvation från vänster till höger sida, så flyttar vi den från att ha varit delat med till att på höger sida bli gånger med. Om vi nu tittar på den ekvation vi har fått, alltså det jag här har markerat inom klamrar, så kan vi testa ifall den fortfarande stämmer. Att en ekvation stämmer är detsamma som att det som står på vänster sida är lika mycket som det som står på höger sida. På vänster sida står det 12, på höger sida står det 3 gånger 4. Vilket ju också är 12. Alltså stämmer ekvationen fortfarande. Låt oss testa en gång till. Genom att flytta 4 från höger till vänster sida. Eftersom 4 är gånger på höger sida så måste den bli delad med om vi sätter den på vänster sida. Än en gång kontrollerar vi vårt svar. På vänster sida 12 delat med 4, vilket blir 3. Och på höger sida 3.
Båda sidor ger samma svar, alltså stämmer ekvationen fortfarande. Dessa regler fungerar även för vår formel. Andelen är lika med delen delat med det hela. Om vi till exempel flyttar över det hela från höger sida till vänster, så kommer det att bli gånger med på vänster sida, eftersom du var delat med på höger sida. Vi ska nu gå igenom hur man löser de två nya fallen. Vi börjar med hur man beräknar delen när man känner till det hela och andelen. I den vid det här laget förhoppningsvis kända formen så har jag markerat de två vi känner till med rött. Målet är att vi vill ha det vi inte känner till, i det här fallet delen, ensamt på en sida av likhetstecknet. Om vi flyttar det hela från höger till vänster sida så uppnår vi detta mål. Eftersom det hela var delat med så blir det gånger när vi flyttar över det till andra sidan. Vi ser nu att delen kan beräknas genom att ta det hela multiplicerat med andelen. Vi tar ett exempel. Hur mycket är 35% av 540 kronor? Vi känner till det hela, det är 540 kronor. Vi känner till andelen, det är 35%. Eftersom vi har andelen angivet i procent så måste vi börja med att omvandla detta till decimalform. 35% är lika med 0,35. Det hela multiplicerat med andelen ger oss 0,35 multiplicerat med 540, vilket om vi slår in det på en räknare blir 189. Svar: 35% av 540 kronor är 189 kronor. Det är nu dags för det sista fallet, när vi känner till delen samt hur stor andel den utgör och vill beräkna det hela. De två vi känner till är rödmarkerade och målet är ännu en gång att det vi inte känner till ska stå ensamt på ena sidan av likhetstecknet. Eftersom det hela för tillfället är delat med, vilket vi inte tycker om eftersom du inte kan stå ensamt på en sida om det är en del av en division. Därför är vårt första steg att flytta över det till andra sidan av likhetstecknet. Om vi tittar på vår nya ekvation så ser vi att vi måste flytta över andelen för att få det hela ensamt på en sida av likhetstecknet. Nu ser vår ekvation ut så här. Det hela är lika med delen delat med andelen. Vi tar ett exempel. I en klass på skolan var 84% av eleverna närvarande. I klassrummet satt det 21 elever. Hur många elever går det i klassen? Vi känner till delen, 21 elever. Och vi känner till andelen, 84%. Vi börjar med att göra om procenten till decimalform. Sen tittar vi på vår formel och stoppar in våra värden på rätt plats. Slår vi in detta på räknaren och får svaret 25. Alltså går det 25 elever i klassen. Det finns en alternativ metod för att beräkna det hela när man har delen samt andelen. Vi kör den med samma exempel som tidigare. Om 21 elever utgör 84%, så måste ju 1% vara en 84-del av dessa 21 elever. Alltså 21 delat med 84. Slår vi in detta på räknaren ger det oss 0,25 elever. Det betyder att 1% motsvarar 0,25 elever. Och i så fall så måste ju 100% vara 100 gånger så mycket. Alltså 100 gånger 0,25, vilket blir 25. Alltså, precis som vi kom fram till tidigare, så går det 25 elever i klassen.
matteboken.se kan du i samband med den här föreläsningen kolla igenom allt som ligger under rubriken Tre grundläggande problem. Det är nu dags att räkna några uppgifter i boken. Kontrollera sen så att du har uppnått föreläsningens mål, det vill säga att du kan hantera procent i beräkningar, att du kan beräkna delen när du känner till det hela och andelen, och att du kan beräkna det hela när du känner till delen samt andelen.